lag. Claes Sjöström kommer till vinnarcirkeln efter seger med Jerka Sting som sköt till som en kanon över upploppet. Ja, men det var ju riktigt kul att få luckan precis där i tid och ändå hinna fram. Brukar han vara så där kvick sista hunden? Jag vet inte, jag brukar inte köra i rygg så ofta. Inte med honom heller kanske? Och inte till 100 kvar heller. Men vad kände du då? Jorma tröttnade så sakteliga. Ja, han hade ju inte startat på ett tag nu. Så att, jag var lite osäker på formen. Så när Örjan kom där så tyckte jag väl ändå att det var ett ganska bra alternativ. Så som det såg ut på pappret. Så redan där hade man väl egentligen tänkt att köra för andra priset. Så när luckan väl kom då kändes det som en bonus. Vad är det här för kvitto då? Vad tänker du att resten av säsongen blir? Ja, men han har ju varit lite upp och ner, Jerka, och han har blivit lite till åren. Så att så fort han känns bra och i form, då kommer han få starta på. Och när han känns lite off, då får han vila några veckor. Då ser vi honom på banan snart igen då? Ja, det hoppas jag. Du, Carrera Hall och Micke Sting sen. Det är lopp 7 och lopp 9 och det är del av V86-spelet. Vad ska vi tänka? Ja, de möter ju lite hårdare motstånd nu än vad de gjort på slutet. Men formen på dem borde också vara lite uppåt. Och Carrera värmde bra bakom bilen idag och Micke ska ut med om en liten stund. Snyggt, lycka till där och grattis till det här. Tack så mycket.